Men hallå, var är de någonstans? Vi skulle ju träffas här. Där är ni ju! Alina Sportsbäcken är på lilla Rörby ridklubb där vi ska lära oss allt om ponnygalopp. Hallå, vänta på mig! Det här är Storm, Moritz, Manelito, Tita, Hercules, Filur, Kevin och Furir. Jag tycker det roligaste med galoppen är farten. Det är så roligt när de springer på. Det pirrar lite ibland. Och fart är ju faktiskt det som sporten går ut på eftersom galopp ju är den snabbaste av hästarnas gångarter och det är först i mål som vinner. Men vanligast är att man rider ett engelskt fullblod som ju är aningen större än en shetlandsponny. Det är lite roligare att rida små för att ja, de är så gulliga och ja, de hoppar så gulligt också. Jag tror de tycker att det är lika kul som vi. Hur märker man det? De börjar takta, går med huvudet så här och sen går de lite snabbare. Spring betyder liksom att de, nu är det varsågod och rid. Liksom. Nu kan ni springa. Och vad gör de då? De springer allt vad de har. Så om jag säger spring! Vilken fart! Man står upp för att liksom, det kanske ska gå snabbare och då kryper man ihop så att man nästan blir som en köttbulle. Och brukar man gasa på lite mot slutet så står man så här. Det är väldigt bra att ha bra balans i benen och ryggen typ. Det händer ju att man flyger av ibland och det känns inte så läskigt för det är inte så långt till marken. Det har hänt några gånger så man blir van. Varför händer det så ofta då? För att de är så busiga. Det är som att om vi skulle vara, alltså inte vi vill jobba direkt, så kan de få för sig andra saker och börja busa istället. När man flyger av då får man bjuda på tårta. What? Det har hänt kanske 5 gånger. Att jag behövs göra det. Ja, att hålla sig kvar på hästryggen känns ju som en bra grej att träna på. Men hur är det på tävlingar då? På träning så ser de ut mest så här. Men på tävlingar så har de lite bokstäver och glitter. Och... alltså det är mest för att det är liksom roligt och så. Och de blir fina. Vi följer med på en tävling helt enkelt. Men inte vilken som helst, utan Sweden International Horse Show. Vi har gjort egna bokstäver, så brukar jag skriva hästens namn och mitt namn. Strör man på lite, eller så mycket man vill ha. De verkar inte bry sig jättemycket om pyntet. Alltså det blir ju lite extra pirrigt när det är så mycket publik. Vi stoppar in bomull i deras öron så att det inte blir lika högt ljud för dem. De blir oftast mycket lugnare. Jag börjar bli lite smånervös. Tror du han ber det också? Ja, fast han vet hur det går till. Och det kan man väl säga att de här tjejerna vet de med som vågar ösa fram på nationalarenan i en hastighet upp till 35 km i timmen. Och där var de iväg! Adriana och Moritz är snabbt uppe i täten med Lova och Kevin Hack i hoven. Klara och Manolito rider om på utsidan. Och där var de i mål! Pjuh, vad jämnt! Vad är priset då? Mer pynt! Thank you.